Jordan, and I will then say to thee, you are my friend. Carry me like you are my brother, and me like a mother. Will you be there? Ja, den här melodin kräver enorma sångutsvävningar och det känns lite som att lyssna på en gospelkör utan en gospelledare. Det blir lite plattfall. Jag är lite orolig. Jag hoppas tittarna kommer ihåg dina tidigare framträdanden. Du valde en alldeles för svår låt, Tove. Du tog dig lite vatten över huvudet den här gången. De tidigare låtarna du har sjungit har varit fantastiska, men du måste tänka över dina låtval noga, för ett fel låtval kan göra att du åker ut. Och jag hoppas verkligen att du inte gör det, att tittarna verkligen tänker på dina tidigare performances. Ja, jag tycker du ska ha lås för att du vågar pröva nya att utmana dig själv, så att säga. Men det börjar lite som ett så här herrelöst skepp. Det fanns ingen styrning, det fanns ingen kontroll. Så i början tyckte inte det var så bra. Det tog sig mot slutet. Men om jag... Ja, egentligen så här, du visade bara fragment av vad du kan. Och jag är lite orolig nu faktiskt. Ja, hur var det? Det så här brukar man kanske inte säga, men jag håller faktiskt med juryn nu. Jag pratade med dem senast igår och de tog... Jag sa precis det. Det känns som jag har tagit mig vatten över huvudet. Och jag har haft lite ångest över just det här låtvalet, för att jag kom på liksom lite för sent att det var lite för svårt. Men jag hoppas att folk kommer ihåg det som jag gjort. Och jag ska verkligen skärpa mig till nästa gång om jag blir kvar. Du ska få prata med dem alldeles ensam här, så har du chansen att be. Det är de som bestämmer nu.